Vi har fått i uppdrag att lansera 200 lägenheter på 5 år. Och det här kommer vi göra bland annat genom att bygga nytt här i Järbo. Och vi kommer att börja hyra ut våra evakueringslägenheter som vi har använt vid stamruster. Och sen tittar vi även på andra alternativ att bygga nytt på i Sandviken. Järbo expanderar. Vi har idag 120 lägenheter här. Vi behöver alltså att bygga. Och jag vill ju... Vi har förhoppningen om att vi kommer att få jättemånga besökande både från Järbo och även från övriga kommunen. Att de ska komma hit och dela med sig av sina önskemål och tycka till så att vi kan leverera en bättre produkt som matchar efterfrågan. Det är ju vårt jobb att ta fram lägenheter. Men det är även det är viktigare än bara att ta fram lägenheter. Vi ska ju se till att folk får ett trivsamt hem. Såklart. Och då är det ju viktigt att vi vet vad som är betydelsefullt i deras hem. Nog prata från min del. Nu vill vi se aktivitet, engagemang, frågor, funderingar. Återigen, hjärtligt välkomna. Ni kommer vara värd er vikt i guld när vi sammanställer era synpunkter. Tack för att ni kom och tar er nu tid här idag. Jag vet stuva, den här får du inne vet. Vi kommer att bygga ungefär 20 lägenheter och det kommer förmodligen att bli 2 våningar. Och det kommer att stå klart i årsskiftet 18-19.